todo. ¡Ya! Vi har precis landat Köpenhamn, en 45 minuter senare tyvärr. Så att, nu blir det till att kolla igenom tidsschemat om vi behöver skjuta någonting. Vi skulle varit på hotellet och ätit mellis nu. Vi är på väg ut mot bussen som ska ta oss till hotellet. Det kommer ta ungefär 20 minuter. Där vi ska äta lite mellanmål, ha lite teori och sen ska vi bege oss 20 minuter åt ett annat håll till Nordsjälland, eller Farum, där Nordsjälland håller hus för en träning. When we go out on the pitch, we have 10 minutes of free time. Så ni gör lite vad ni vill då. Bara känner på underlaget och latchar. Men var lite smarta. Don't do anything stupid. You're not warmed up. After that we go into a warm-up, 25 minutes with Johan, boxes. And after that we're done. I had a great time here. It was very good. So it was a great time. We won the Danish Cup. Also win the league. Det är med resdagar väl alltid. Man vill bara fram och komma på plats och kunna förbereda sig för match. Så det är skönt att vi är här. Ja, men det är klart som alltid så går man igenom motståndet noga och har väl en bild av hur vi tror de kommer spela. Så är det upp till oss att prestera bra sen. Jag tyckte många var pigga. Det har varit en lång dag med resor och lite konstiga mattider, men det såg vasst ut där ute. Det är plaska, det går snabbt och det är många som hade pigga fötter. Jag tror vi har goda möjligheter, även om vi möter ett väldigt bra lag. Så att, jag ser fram emot att ha bra minnen från Danmark, men vi är ödmjuka inför ett spelskickligt lag. Jag har sett dem en hel del och de ser särskilt mot plaska ser väldigt bra ut. Det var bra träning. Det var mest att känna av planen här, konstgräset och väldigt snabbt konstgräs. Känna av det och sen komma igång med kropparna från resan. Jag tror att vi kommer vara jämn match. De kanske kommer föra i vissa delar och vi kommer föra i vissa delar. Så det kommer säkert bli en tight match. Good training boys. Look sharp today, didn't you? Right, yeah. Perfect. Yeah, okay, let's go.
Okay, time again, boys. This lovely adventure, enjoyable. That's the foundation of everything. Now we try to get off to a good start that will help us throughout the game here. Nu läxa. Gång huvudena, få igång fötterna från början av matchen. Kom igen nu. Som vanligt, hjälp varandra där ute så går det bra. Så tar vi ett bra resultat i Stockholm. Yes. Är vi redo? Ja! Come on, boys! Come on, switch on now from the beginning, boys! I agree. Hey, Tarek, you can go and Coffee can come with. Because the guy who takes the corner is already offside. You know, when he pass and then pass, just follow the play and the guy who is behind will be offside. Because we will pressure. We will push up. You know? The corner kick take. Corner kick take or the guy was... I can't go fast. No, not fast, nah, but just... Okay, boys, you want okay, boys, you want me to get you out of there to get the pulse up. Okay, we have those things now, boys. Use the pockets if you can. Tatan goes up with the ball. Defensively, look out for those wingers going down. And all that thing, but fuck it, let's go all in on the next game. Half time, we played a lot of good stuff out there today, we should bear that in mind. Between that now, and I've said it before so many times now, we have an Allsvenskan game and we all know what we want in that as well. It puts so high demands on us, boys, but it feels like we're capable. So
in what it is, it's Thursday today, Sunday we play in Kalmar. And then we're facing these again at our home pitch. So you keep on doing what you're doing because you're doing a bloody good job. And we make sure on Sunday and on Thursday that that goody blood job is good enough. Yeah? Okay, let's do what we need to do and get to the hotel. Yeah, okay. Vi ska spela bra nästan hela matchen och det är andra halvlek vi ska ta med oss enligt mig. Ta med oss andra halvlek inför nästa möte liksom, och för det är vi riktigt bra. Vi hade många chanser också som vi tyvärr inte satte med. Vi bara får ta med sig den och fortsätta och förhoppningsvis tar vi hem det här nästa. Ja, det är halvtid så. En tudelad känsla. Besvikelse över att vi inte får ett bättre resultat. Vi hade en prestation som å andra sidan är bättre än vad resultatet visar. Så det viktigaste nu är att vi får ut det vi vill ha på torsdag i returen. Men det ville sig inte riktigt idag. Så det får vi ordna upp till hemmamötet nästa torsdag. Men först har vi ju Kalmar hemma som sagt. Så det är fokus på den och sen går vi in på Europa League-matchen där igen och laddar om. Så stort tack för supporten och tillsammans är vi starka.